Mario, io parecchio me lo fumo molto male. Oh, il tuo che migliore non ti... Mi ha preso io. So, The Vince non mi mette Oscar, mi compito Oscar. Ha detto Oscar, che ha messo Oscar. Ha detto musica, ho fatto. Inizio pro, ho fatto, non ho fatto. Giovet, mi can... Thousand years later. Easter. I will gaming. Hey Elias. Hey amico, passamente quello per il canale, per il canale nel senso canale. So Nick can help me so che. So. Mi sei detto che c'è un prenumerante. So, tipo, här är min nu. Om vi kan kanske komma över 13 prenumeranter, om ni fattar. Alltså inte bara typ, hej, vi ska ha mindre. Man bara säger nej. Här är 13, här är nu. Vi kommer över 13 prenumeranter, om ni fattar. Kommer det om ni fattar. Så ja. Just det. Fem prenumeranter har jag just nu. Det är sex prenumeranter. Jag har ju nu sex prenumeranter. Ni kan kolla med prenumerera. Kanske när jag har mer prenumeranter. Kanske. Just det. Det är den första videon jag gjorde. Det är Jens min nya kanal här. Det finns någon som heter Charlie Nygren. Kan inte ni kolla och vad han gör och sånt? Jag är förlåt, jag är förlåt. Så ja. Jag kommer göra värdelösa videos. Så ja. Yeah.